Ouais, on va devoir inverter ta peau. Oh les gars. Men fan vad säkert det var att komma in på mig då. Oh, den vilka sönder den här helikoptern. Det är ju för att du är bannad, Kim. Garanterat. Jag bara, nej, den här spelaren, han är så duktig, han måste fuska. Haha, jag stål hans kill med en jävla merciless. Lite roligt när brorsan var på väg ut.